Heuser grundades 2005 av några personer med gemensam förkärlek till smal rockmusik, obskyra filmer, ansiktsbehåring, öl och grusfotboll. Efter 10 år med felpassningar, skrubbsår, hybris, schismer, besvikelser och extas står vi nu framför klubbens största utmaning. Grusplanen i Stockholm är på väg att bli täckt av grönt plastgräs. Och möjligheterna för att hitta träningsplan sjunker dramatiskt. Nu ska även våran träningsplan på Långholmen bli ombyggd. Frågan är nu vart vi ska ta vägen för att få spela fotboll i ordentligt grusdamm. Fotboll för mig ger livskvalitet. Och så är det jäkligt roligt också. Ja, det är en ädlig sport. Det bästa med fotboll är klyschan att alla kan vara med. Man kan vara en luft som jag som inte kan träffa bollen knappt. Men man kan ändå bidra och göra något bra på plan. Heuser betyder gemenskap. Det är nog att det är en identitet utan att det behöver vara någon. Ett märke. Opretentiöst. Ambitiöst. Det kan lika gärna vara ambitiöst. Ena änden på skalan som den andra. Du behöver inte prestera. Heuser betyder mycket för mig. Det har betytt både segrar och förluster. Det har betytt att jag har en skruv i knät, otaliga skrubbsår och även flera bakfyllor. Heuser är en anledning att kliva upp på morgonen och en anledning att gå och lägga sig på kvällen. Ganska sent ibland. Och så använder jag samma ord igen. Men det som är grus är att det är också ärligt. Det plattar ner nivån lite. Vi kan ta hit Fred Persson. Gruset kommer inte förlåta. Alla kan dribbla av Fred Persson på en grusmatta. Grus är hårt, skitigt, levande och autentiskt. Precis som Heuser. Precis som en bra rocklåt ska vara.